I've spotted an enemy vehicle, over. Gotcha, bitch! Yeah, I spotted an enemy soldier. Over. What specialization you gonna get? Thank you.
Var nöjd med allt som livet ger och allting som du kring det ser. Glöm bort bekymmer, sorger och besvär. Var glad och nöjd, för vet du vad? En björntjänst gör ju ingen glad. Var nöjd med livet som vi lever här. Vart hän jag än strövar, vart hän jag än går, står djungel och snår kring mina spår. Jag älskar bin och deras bon, för honung är ju min passion. Och vill du av myror få munnen full, så ta en titt under sten och mull och kanske smaka på dem. Äta myror? Det är världens kik. Kittla dödsskönt i kistan.